Varmt välkomna till en ny makrovecka. Riksbanken överraskade förra torsdagen på räntebeskedet. De lämnar räntan oförändrad, men de bäddar för en höjning i december. Sen kanske inte kommer många fler höjningar. Nej, säga, det här var en rejäl överraskning från Riksbanken. och precis som du inne på Matilda, två saker. Det ena är att man är så tydlig med en räntehöjning i december. Som ni ser så är det ju faktiskt samma profil på banan i början. Men i pressmeddelandet säger man december. Tidigare så har man runt årsskiftet. De har Liksom satt ner foten på det decembermöte som gäller. Men sen händer det ingenting under väldigt lång tid. Här är vi inne på slutet på 2022. Inte ens då är man uppe på en räntehöjning. Så det är väldigt tydligt att Riksbanken säger att one and done, som vi kallar det det blir en höjning och sen inte mer. Och då är frågan, Varför höjer man överhuvudtaget? Det var väl inprisat. Det, nej, det var ju inte det. Vi ska titta på vad som hände med inprisningen. Men det intressanta är att det, det verkar väldigt tydligt som att man vill låna där efterlängtade nollan, samtidigt som Stefan Ingves tonar ner det argumentet. Så att, viss förvirring kan vi säga från Brunkers torg. Men mm. eh, väldigt svårt att inte se en räntehöjning. Och som sagt, varför? Ja, till och med är det så att, man, att inflationen på marginalen men ändå, är lite lägre inflationsprognosen är lite lägre än tidigare. Och ändå väljer man att gå vidare då och höja räntan. Vad var inprisat? Ja, det har ju... Man har ju tvingats, och vi har pratat om det också i Makroveckan att man måste prissätta lite högre sannolikhet för en räntehöjning runt årsskiftet. Vi trodde inte att det skulle vara så aggressivt besked från Riksbanken. Men det har ju också gjort att marknaden har tvingats prisa in nästan fullt ut, hela vägen upp till noll. Och så såg det inte ut för några veckor sen. Vi har gjort en enorm resa. här där Man har ju varit inne på räntesänkningar från Riksbanken tillbaka till minus 50. Men istället så blir det då upp till nollan. Men det jag menar är att man hade ju inte kunnat höja eftersom att det inte fanns det inprisat. Nej, det, hade ju för, för det hade blivit för många överraskningar. På en det hade... gång. Precis, den den ville man undvika. absolut. Mm. Vi tittar på arbetsmarknaden. Ja, och Här har vi ju haft ett tema som vi har pratat om en längre tid. Siffror från SCB har också konstaterats vara felaktiga när det gäller arbetsmarknaden. Men Det är intressant om siffrorna vi fick från hushållen förra veckan från Konjunkturinstitutets mätningar, där hushållen ju faktiskt Hushållen är väldigt oroliga för stigande arbetslöshet. Det är det som den orangea linjen. visar här och Den går ju faktiskt likadant som arbetslösheten som i sin tur förväntas vara för aggressiv. Så att Det kommer ändå tydliga tecken från hushållssektorn att det är en avkylning av arbetsmarknaden som är på gång, om än inte riktigt lika snabbt som de officiella siffrorna visar. Nej. Bank och fastigheter. Ja, stigande räntor, alltså delvis drivet av Riksbanken. Men vi ser också det globalt. Räntor stiger i USA, de stiger i Tyskland och i Sverige. Och då pratar vi långräntor. Det är viktigt för bankaktier och mm. fastighetsaktier, men åt olika håll. Kan vi säga. Fastigheter gynnas av låga räntor. Banker tenderar att tappa på låga räntor. Då kan vi kolla på de sektorerna mot varandra. Den blå linjen. De har ju trendat neråt. Banker har haft det tufft. Fastigheter har haft ett väldigt bra, ett väldigt bra år i miljö. Nu har vi en här... Förra veckan var verkligen banker tog tillbaka ganska mycket. Och det hängde väldigt mycket ihop med inte bara räntenivåer, men också att räntor steg. du undrar jag, var det banker som gick bra, eller var det fastigheter som gick dåligt? Ja, banker regulerade faktiskt också lite grann. Vi, hade ju rapport... vi har ju en rapport som fastighetsaxlar av fastighetsbolagen har rapporterat kanske lite sämre, och bankaktier kanske är mer, eller banker är lite mer i linje. Mm. Globalt, då? Mm. Då kan vi titta på inköpschefsindex. Som också var det stora globala datanumret förra veckan. –med lite bättre siffror i USA och eh, ungefär som väntat här i Europa. Det är fortfarande ganska stor skillnad mellan vad som händer i Europa, och inte minst i Tyskland och vad som händer då i USA, där det faktiskt kommer upp lite. grann. För Det ser ju ganska ju glatt ut. Tror du att Europa har samma väg att gå? Vi tänker oss att vi ska titta på den här också. Vi tänker oss att, som egentligen i samma bild, för här lägger vi till Japan. Också, vi tänker oss att vi börjar hitta någon typ av botten för inköpschefsindex för industrin. generellt. Det bör vara industrin som hittar botten först. Nu kommer vi antagligen att se svagare siffror framöver i alla fall för tjänstesektorn. Men vi bör inte se att det här fortsätter ner, i alla fall inte för Europa. Det hänger delvis ihop med bilsektorn, inte minst i Tyskland. och Där bör vi hitta någon typ av platå. Tjänste-PMI har ju hållit uppe, men det kommer gå ner lite också. Tjänstesektorn brukar generellt sett ligga lite efter. och Vår bild är att Vi kommer att se en fortsatt svag konjunktur. Då ska det gestaltas också i att tjänsteindex tickar lite lägre. Veckans agenda, då, vi har ju framförallt ett räntebesked från Fed sig ser fram emot på onsdag. Men vi får även PMI. Ja, jag tycker vi börjar med svenska siffror. för att, Det här är fredagssiffror. Inköpschefsindex för industrin. Och den var ju otroligt svag i september. Bra bit, under 50. Bra bit under 50. Och väldigt kraftigt ras. också Vi fick siffror då från Konjunkturinstitutet som ju var svaga också förra veckan, men inte lika svaga. så att Här är bästa gissningen att vi ska få nån typ av rekyl. Framför allt att hastigheten i försvagningen är inte är så där dramatisk. så inte så Inte illa som förra månaden i alla fall Nej, det får man hoppas att det inte är. Och nu... Vad skulle hända om det fortsätter ner? Frågetecknen ökar definitivt när det gäller vad som händer i svensk industri som har hållit uppe ganska väl tidigare, delvis hjälp av kronan. får man förmoda. Men skulle siffrorna ligga kvar eller sjunka ytterligare, så ser det sämre ut. Mm. Och USA, då? Här ser det inte heller så jättekul ut. Nej, och Det här är ju ISM, alltså fortfarande inköpschefsindex. Den här har generellt sett utvecklats svagare än PMI-siffrorna från Market. Och så får vi också sysselsättningsdata. Här kan vi också tänka oss en rekyl för huvudsiffran, lite mer i linje med vad vi såg förra veckan. Samtidigt som vi har en fortsatt inbromsning när det gäller tillväxten i sysselsättning. Så att... USA, samma sak där tjänstesektorn bör tjänstesektorn försvagas ytterligare, men industrin bör hitta någon typ av botten. Men trots det så blir det en räntesänkning på onsdag, tror du? Ja, det får man verkligen förmoda, för att det är det som förväntas. och Fed brukar inte vilja gå emot marknaden så här kort på möte. nästan fullt ut inpriset en räntesänkning. Den stora frågan blir också hur Fed signalerar framöver. Mm. Man har varit inne på att det här är en justering, av en marginell justering eller en riskbaserad justering kanske av räntan snarare än början på en räntesänkningscykel. Det budskapet kommer antagligen att upprepas på onsdag. Mm. En spännande vecka att se fram emot. med andra ord. Vi fortsätter att rapportera under veckan i Makromorgon. Tack, så mycket, Claes Måhlén.